Nu ska jag spåna i den andra staden. Inte på någon. Jo, vi ska ju åka med tanken och fara och bela ut den. Ska jag spana klutan eller? Den här. Lämna staden. Någon av er. Ja. Spana skadan. Jag kommer behöva punch. Lämna skadan snabbt. Punch. Byter ut grannar. Alla riktigt. Ja. Jag ska spana på dig och se om de får. Kommer där inne. Är ni länk? Gå in på... Tack, jag tar med. Ja. Håll röv, sa du. En håller ja. I mitten, den är i mitten. De kommer röv. En som kan vara med, kan vara med. Ja. Nu börjar det fel. Ja, du tar flaggan. Nice. Reaktivarmen på höger. Double. Tanken, har ni spott på den eller? Jag har inte spott. D. Tank. Tank kommer. Okej, okay, jag kan inte göra någonting då. Nej, tack. Jag går med, jag går till. Jag vet, okay. Jag kommer bli fuckad i röven här. Det är inte så bra. Spana mig i punkt. Är det en som är borta? Nej, det är inte. Vad är det? Gröna. Det är det. De tar mig i röven. Bortom. Ja, det är utskikt mig. Ja, nu kommer jag dörr också. Ja, de kommer på ben nu. Spana och lägg miner. Ja. Två stycken kommer gå se, de går upp. Behöver tillbaka det, det är bara en död B. Det är så jävligt många. C, det är C, det är C, det är A. Det är helt här, det är C. Den är det här. Gör det. Så göm bara det, göm det bara. Jag går upp i zonen. Tanke på B. Ja. Två stycken, fick jag dem. Ja, de restar. De hade ner vid trappen. Får vi A eller? Ja, den stannade. Ja. En post kom mot den. Du har kvittan. En på flagg, första väg. Tank kommer A. Han är död. Kom mot B till D. En lilla. Tanken är på A. Saurus. Ja, det är lejsbana. Okej. Okay. Jag sköt tanken i röven, den är disabled, kom igen nu. Tank. Jag är död. Tanken är A. Då har vi några som håller C, 2 eller 3 och sen pushar vi tanken. Jag spanade på dig, men jag spanade inget. De är uppe i mitten. Tanken. Jag vinkar. Mitten. Tanken. Spana med. Jag är med. Håll tredje position så jag ser om det är mina. Mitt huvud. In på B. Det var där bakom benen kommer. Nej! Vad sa du? Bakom vita. Ta den där. Ser ingen. Här är mitt huvud. Tack för minen. Den kommer jag håller röd. Jag biter det. Det är tre stycken B-gubbar. Tre B. En mitten. Fixar reaktiv i röven. En röv från mitten. Vi fick varandra från mitten. Reaktiv i röven. Han är död. Det ser ut lägga en knapp på B. Jag kommer inte med B. Ja, det är. En död. Ta
Jag står här i glitchen. Han har slagit.
alla som ja, de kommer bli när jag tog ut det. Jag tankar upp där. Han kommer att agrabera. Ja, en på B. Tankar du tar med. Ja. Bara mig. Ja, det kommer. Ja, det kommer. Nej, de skickar ut. Vi går över defender på D. Ja, spana D. Kvittan har funnits. Kvittan har funnits på det. Är det lugnt? Ja. Han släppte till 5. Vi trailade det. Nej, nej. Vad sa du, Kvittan? Jag tillräckligt. Spotta tanken om kan. Eller jag spottar för. Han ska öka. Nej, jag har det. Jag har nej, det är ingen idé. Alltså, han står och glitchar. Han står och... Jag står och glitchar med han. Han är disabled. En uppe mitt ut. Nu agrar vi. Nu agrar vi för. Är du med mig? Sätt dig till det. Ja, det är det. Se till om du dör. Ja, du dör. Ja, du dör. Splitta, spana mig. Träffetank. Ja. Killa. Får jag döda? Det är det vi tar bil istället. En går andra vägen, en går andra vägen. Nej, vad fan. Ja. Nej, det kommer en andra. Alltså, fan. Han fick död. Ja, länk. Två stycken. Vi dödar ner i tanken. Tre stycken länk. Spana B. Det är D. Har jag spanat det? Jag kan spana med dig. Nej, jag dog. Jag dog inte över stilen. Hoppas. Den dör. Jag är inte säker. De är där. Ser vi på det? Ja, fuck, han finns där i trappan. Och en till där inne. Vilken fram? Två till inne. Jag sa att ni är mot C med en DB. De gick in i pharmacy. Han är uppe, han är uppe, han är uppe. Många där. En apotek och en i trappan. Ser vi på det? Ja, blinkar nu. En sök. Ja, det är ja, kan någon gå upp och klära? Vi håller bara så här. Blocka flaggen, vi blockar flaggen då. Jag håller bara blocka flaggen. Nej, jag lade ju med. Fick ut den för en ute. Jag fick ut den. Men det är bara håll det, håll det. Häcken rullar vi med. En del B. Fågel. Det är bra Daniel får print innan. Han får ta print. Ja, det är kan du göra goj med? Ja, 230. Oj. Jaha. Var det så? Så argt. Ja. 250 dollar då. Vem fick som droppa första? Tror det va? Tror det va? Vi try ju.